Nej, ja. Min första nyfångade. Det är... Ja. Oj, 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 oj. Oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Titta, titta, titta. Hej fasen. Hej fasen. Lungesan. Ja. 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 Båge nummer två. Båge nummer två. Oj, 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 oj. Oj. Ja då, ja då, ja då. Nu går jag. Shit. Häftigt. Det var fint. Jo, det är det. Ja. Ja, då ser vi den idag. Ja.
Ja. Jäklar. Oj, oj, oj. Jag vet inte störa den. Oj. Just. Perfekt. Loffeflugan. Amen. Aj, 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 aj. Så fin. Oj, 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 så fin. Femte maj. Ja, det är en härlig tid. Som kommer nu. Mycket insekter. Det är ju en fantastiskt liten stacke. Ja, uff. Ja, här har ni på. Det är riktigt coolt med lite strömmande vatten. Än så länge är det ju bra flöde.
Uppenbarligen gillar de min lilla nymf. Jag har nyp i den hela tiden nästan. Ja. Alltså. Det är precis som det är. En liten håla där de står. Kommer man ner i den så hugger det. Ja, fisk det är det här. Ingen tvekan om det. Ja, nu då. Ett sånt härligt hugg. Ett härligt hugg. Ja, det är nog så att det gäller att komma ner. Försiktiga med vardagen och sånt där. Titta, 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 titta. Ja, jäkla fin. Oj, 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 så fin. Och ni försitter perfekt i mungipan. Så. Ska vi se. Ja, har vi den. Kom igen. Så. Lossnar superlätt när det är hullingröst. Ja. Kolla, kolla, kolla. Ja, det här är ju fantastiskt. Titta. Ja. Och den lilla nymfen. Ja, loffeflugan. Fungerar ypperligt i Snärjebäcken. Ja, då är jag här vid Snärjebäcken och har fiskat några timmar. Det är en fantastisk liten bäck som mynnar ut i en ett litet sel kan man säga. Jag har köpt ett nytt nymfspö. Det var nytt för mig, är det nytt i alla fall. Som jag har provat här och det har fungerat perfekt. Och skitskoj har det varit. Första gången som jag riktigt riktat nymfa. Och här är så fina regnbågar och jag står och ålkastar lite samtidigt här. En djuphål utanför och det är precis fullt med fisk som hugger i min lilla svarta nymf, min lilla loffefluga. Det har ju varit kanon ikväll den 5 maj och jag ser att fisken är uppe och vakar lite då och då så att någonting tar dem också. Det börjar ju kläcka nu insektslivet. Jag är helt nöjd. Snärjebäcken, Kalmar. Prova det.